Nu så är vi officiellt igång med vårt webbinarium om e-lärande. Klockan är 11.30 och vi kommer hålla på en timme framöver. Ska göra så här. Den där för vår del. Med oss idag så har vi Ebba Ossian Nilsson från Lunds universitet. Och som inte bara från universitet utan jobbar just med e-lärandefrågor och alla de begrepp som vi ska få gå igenom och lära oss mer om idag. Du är jättevälkommen, Ebba. Tack så väldigt mycket för det. Det ska bli otroligt spännande att vara tillsammans med den här timmen. Det här är ett område som är otroligt expansivt. Det händer massvis med saker. Och det bubblar ute på universiteten. Vi har fått våra, nu får du rätta mig va, men jag tror att vi har fått några av våra första svenska mockar här i år. Både på Karolinska och på Lund har jag hört talas om i alla fall. På 14. Jag kan säga någonting om det också. Det är spännande. Ja men precis. Nu tycker du Maria? Det är någon som sa att det var dåligt. Det går kanske lite upp och ner. Ja, det är lite varierande sådär. Jag vet inte vad det, men det, förhoppningsvis så blir det bättre sen när jag stänger av och du är ensam här på täppan. Jag tycker att vi gör så här att vi lämnar ordet till dig direkt. Vi kan kolla in att du hörs ordentligt. Se om vi kan göra några inställningar. Annat fall så kör vi. Men vi går över till din föreläsning, tänker jag. Och tanken nu, för er som inte har varit med förut, så ni äger chatten. Använd den för att prata med varandra, utbyta erfarenheter, ställa frågor till oss. Framförallt Ebba kanske då. Och de frågorna kommer jag plocka. Så Ebba besvarar inte dem med en gång, utan vi sparar dem tills hon är färdig och så plockar vi upp frågorna från chatten då. Men jag ser till att plocka ut dem vart efter de dyker upp. Och sen ska vi ha då en kvart, 20 minuter någonting att prata efter oss. Klockan 12.30 sharp så kommer vi säga hej då och sluta. Och då kommer ni hitta dokumentation och länkar och lite sånt där på sista sidan. Och sen får ni länken till inspelningen utskickad till er någon dag kanske. Sådär. Bra, då ska vi gå till Ebbas läsning som är här. Sådär, och jag ska stänga ner mig själv så Ebba blir ensam här. Nu ska vi se, jag stänger ner mitt ljud och sen får vi se om Ebba hörs tillräckligt bra. Annars får vi försöka göra någonting åt det. Ja. Vi testar. Tack så mycket. Tack så väldigt mycket först för att jag får möjlighet att vara här och prata tillsammans med er idag. Jag blev väldigt glad när Bengt Littorin ringde mig här i, var väl strax före jul eller i höstas någon gång. Och pratade om det här. Då var det ju klart långt på framtiden, men nu är vi här idag. Det här är ett ämnesområde som ligger mig otroligt varmt om hjärtat och som jag har jobbat ganska länge med och som jag pratar gärna mycket om, skriver mycket om, bloggar mycket om. Ja, det är ett intressant ämnesområde. Och framförallt som Bengt sa också, det händer så otroligt mycket stundligen skulle jag vilja säga. Nu ska jag bara kolla, hörs ljudet på då? Det är okej. Okay. Så bra. Då så. När vi pratade då om det här webbinariet så e-lärande, OER, MOOCs, vad händer, sociala medier, öppet lärande, massor med saker är på gång. Så att jag valde att kalla det här för att lära för ett globalt digitalt medborgarskap. För att jag ser det väldigt mycket att det handlar faktiskt om det. Omvärlden runt oss idag är digital, vi har e-samhälle, vi har e-society, vi har e-governance, vi har allting med e. Men utbildningssektorn halkar ganska mycket efter i många sammanhang, kan jag tycka. Inte minst inom universitetsvärlden. Administrationen så är okej, men i lärande undervisning så är det många bra saker görs, mycket spridda skurar, inget riktigt samlat grepp.
Den här bilden är då lite grann vad jag ska prata om, tänkte jag. Digital citizenship, PLN, Personal Learning Network eller Professional Learning Network. Kvalitet är ett område som jag värnar mycket om och som jag också forskar om. Livslångt lärande. För det är ju mycket det här att utbildning sker på många arenor. Man pratar mycket om livslångt lärande, livsvitt lärande, livsbrett lärande. Det är inte så till exempel inom universiteten längre då att människor kommer in och sen så går man ett antal år och sen så är man färdig och sen så är det fine och sen ser man aldrig universitet längre. Människor kommer ut och in i systemet mycket mer än någonsin och då måste man också anpassa sig utifrån det. BYOD eller BYOD eller hur man nu säger, bring your own devices, pratas det mycket om, motivation, passion, kritiskt tänkande och så vidare. Som sagt, jag är e-lärande konsult och jag är kvalitetsgranskare i internationella organisationer och medlärande och så. Jag tog fasta på det som stod i inbjudan då, från Hermods till e-lärande, livslångt lärande. För att egentligen är det ju så kanske att Hermods har funnits i Sverige sedan väldigt, väldigt länge och jag tror vi har varit ganska mycket föregångare med det här med att människor kan studera på distans och människor kan studera i vilka åldrar som helst och på lite på sina egna villkor och sådär. Skillnaden är nu att nu ligger det bästa då på nätet och i molnet och sådär. Och öppet. Och det ger människor helt andra möjligheter idag. Det här är lite grann av vad jag jobbar med för någonting. En massa förkortningar på en massa internationella och nationella organisationer som jobbar med det lärande, MOOCs, OER. Kvalitetsutveckling. Till exempel i Sverige så är jag vice ordförande i något som heter SVÖD. Det står för Sveriges riksorganisation för distansutbildning. Där är också Kristin, min kollega som är här nu, är med. Jag jobbar nordiska och baltiska projekt med OER. Jag är styrelseledamot i flera internationella organisationer som jobbar med de här frågorna. Jag utvärderar för ett stort kvalitetsprojekt tillsammans med ENKA som är den europeiska organisationen för kvalitet när det gäller högre utbildning och det projektet heter Sequent. Jag är också forskningsledare för ett stort internationellt projekt som handlar om kvalitet och kvalitet och kvalitetsmodeller för e-lärande och öppen utbildning. Och vi håller på med en rapport som ICDI, som är den internationella organisationen för distansutbildning, ska ha som grund för deras diskussioner för UNESCO, Commonwealth of Learning och lite sådana stora organisationer hur man ska se på de här frågorna. Det är naturligtvis inte jag som är ensam om det, men jag är forskningsledare och jag jobbar tillsammans med ett team runt omkring det från hela världen. Och det är kul. Det kan vi också återkomma till. Men lite kortare då så har jag disputerat för några år sedan om just e-lärande och kvalitet. En avhandling som heter Benchmarking i e-learning in higher education. Jag gjorde det i Finland och jag gjorde det på distans. Och jag tycker om att leva som jag lär, så jag gjorde det som sagt på distans. Och det gick alldeles utmärkt. Jag är som sagt styrelseledamot i flera organisationer. Förra året så blev jag i Eden Fellow. Det betyder att det är en organisation i Europa som utser de som har utmärkt på ett eller annat sätt i lärandefrågor. Och då var jag en av dem i förra året. Ja. Jag har jobbat med det här ungefär i 15 år. Och jag ska nog säga att jag är mestadels självlärd och den forskning som jag har bedrivit. Och genom att jag är med i alla de här olika nätverken och organisationerna. Det är inte så att man kan liksom utbilda sig till det här precis. Utan det är så att man lär sig underhands. Genom inte minst de nätverken och de sammanhang där man befinner sig. Och jag har sett till att jag befinner mig i rätta sammanhang. Ja, vi har ju massa ändringar. Det är change ahead. Ibland så vet man inte riktigt vad de där ändringarna, vad det liksom betyder för någonting. Många pratar om att det sker en disruption inom utbildningssektorn eller att det är en evolution eller revolution. Eller, ja, det finns olika tsunami kallas det också ibland för att det händer. Och det är faktiskt så att det händer otroligt mycket inom utbildningssektorn. Och ibland händer det fortare än vi tror, ibland händer det otroligt långsamt. Man pratar om att det är förändringar men liksom systemet ändrar sig inte.
Och då blir det lite kollisioner. Till exempel blir det kollisioner med det här just med Massive Open Online Courses och den gängse strukturen som vi har på universiteten idag, för att i princip får man inte svenska universitet ge MOOCs. Ändå så är det flera universitet som gör det idag. För ibland måste man faktiskt bryta mönster och bryta gränser för att någonting ska hända. Men den hela frågan är ju, vad betyder detta för mig som enskild individ? Som enskild student, som enskild samhällsmedborgare, som enskild där jag befinner mig. För det är ju ändå, och det pratas mer och mer om det här med individualisering. Att utbildning måste individualiseras mycket, mycket mer. Man kan inte ha liksom stora grupper som ska börja vid en punkt och så ska man liksom fösas liksom genom en utbildning och så ska man sluta vid en annan punkt. Människor måste kunna komma och gå, som jag sa, in och ut ur systemen. Man måste också individualisera själva utbildningen under tiden man till exempel går en universitetsutbildning. En del har väldigt lätt för att skriva, andra har lättare för att rita och berätta, någon tredje har lättare för att gestalta saker och ting, och då måste det också finnas sådana former för till exempel examination och inlärningsmöjligheter och så. Sen är människor mobila på ett helt annat sätt idag än idag. På ett helt annat sätt idag än man var tidigare. Man reser, man har olika familjesituationer som gör att man kan vara tillgänglig på olika sätt. De flesta människor har mobiltelefon. Ja? Det är lite svajigt i ljud. Jag funderar på om vi ska pröva höja din volym bara en litet snäpp och se om det överbrygger det lite grann. Vad du sa till? Ja, höj ditt ljud lite grann. Ja, då ska vi se om det blir bättre nu. Vi ska prova om det blir bättre nu. Ja, vi prövar på det. Du har headsetet är precis vid munnen, så det är ingenting man kan göra där. Nej. Okej, men vi kör på det här nu, så får vi se hur det blir. Människor är mobila på ett annat sätt än man var tidigare. Det sker mycket mer i samarbete och inte samarbete bara liksom med de som är närmast omkring i klassrummet eller korridoren eller i kursen, utan det sker i hela världen. Man har en öppenhet som är verkligen möjligt att ha öppenhet i och med att vi har nätet som är tillgängligt. Ja. Och naturligtvis blir kvalitetsfrågor mer och mer intressant. Så om man pratar ganska mycket om det här med unbundling. Jag kommer komma tillbaka till det, för det är ett nytt begrepp som har börjat att träda in, därför att allting börjar lösas liksom upp och då blir de här frågorna mycket mer intressanta att ta. Och inte minst kvalitetsfrågor, vad det betyder, för man har kanske inte riktigt koll längre på vad som händer. Den här bild som jag gärna visar, den är visserligen från 2011, men jag tycker att den är bra. Den är från Europeiska kommissionens forskningsinstitut som heter IPTS. Men den tar just upp det här, vad är det för någonting som driver utvecklingen för. Det är demografin, globaliseringen, teknologin, arbetsmarknaden inte minst. Och sen så har vi de här IT-trenderna. Men sen har vi också någonting annat som är där i mitten, och det är att man går mycket mer från content to context. Och det är andra färdigheter, förmågor, attityder och kunskaper som är viktiga idag. Till exempel det här med att ta initiativ. Nu, om ni läser platsannonser så där, så pratar man inte om att man ska liksom ha en viss kompetens inom något ämnesområde. Så det är mer sån här soft skills, så att säga. Och då är frågan hur mycket tränar vi det faktiskt och lägger vi in vid i lärandemål och så, till exempel vid våra universitetskurser. Det tål att tänka på. Det är också en annan sak som blir gällande. Är att vi är ganska vana vid att prata om våra studenter, mitt universitet, min kurs, min referenslista, min bok som jag har skrivit, mina handouts och så vidare, min support, vår support på universitetet. Alltså väldigt mycket min. Och Friis & Murray, de tar upp det på ett ganska bra sätt, tycker jag. Därför att de måste mena att man måste ändra på det systemet, för att i den öppna världen vi har idag så kan vi inte bara tänka min och mitt. Därför att så här ser faktiskt världen ut idag. Vi har 100 miljoner människor där ute som behöver utbildning på ett eller annat sätt. Är det bra nu med ljudet? Det är fortfarande lite svajigt.
Frågan om du ska, det var bra när du var på att pilla på mikrofonen, så att jag undrar om du ändå ska försöka höja den lite granna närmare munnen, om det Ska kan vi se om hjälpa. Det blir bättre så? Ja, nu är det starkare. Vi kör på det. Därför vi har alla de här människorna där ute som på ett eller annat sätt behöver utbildning. Och utbildning är aldrig tungt att bära. Utbildning ger många saker. Man har bättre möjlighet att delta i samhällsdebatt. Man har bättre möjlighet för demokrati. Man mår bättre. Man har bättre hälsa. Man lever längre, etc. etc. Och det blir ju möjligt nu när vi har nätet. Därför att innehållet och fakta finns ju tillgängligt via nätet överallt, när som helst. Och det innebär också att vi kan också i mycket högre utsträckning jobba tillsammans med andra professionella ute där ute i världen någonstans. Genom till exempel de möjligheter som nätet ger oss och till exempel genom nätverk som vi kommer att prata om lite grann mer. Europeiska kommissionen tog fasta på det här att Europa måste bli mycket mer konkurrenskraftig när det gäller både utbildning men också konkurrenskraftig när det gäller människor som sedan ska ut i arbete. Och för att kunna bli det så måste man göra ganska stora förändringar när det gäller inte minst universitetsområdet men egentligen inom hela utbildningsområdet. Så de tog fram ett initiativ som kallas för Opening Up Education to Boost Innovation and Digital Skills in Schools and Universities. Och den är väldigt, väldigt konkret. Nu kom den 2013. Jag vet många i min nära omgivning som aldrig har talat om detta. Men det har säkert ni gjort. Men de kommer fram till väldigt konkreta saker i alla fall. Och det är att vi måste fundamentalt transformera våra utbildningssystem. Och vi måste till fullo använda potentialerna som en öppen och flexibel utbildning erbjuder. Många använder faktiskt, tror det eller inte, datorer som typ skrivmaskiner fortfarande. Det är liksom det enda. Men med datorernas hjälp och med internets hjälp så kan vi göra helt andra saker än vad vi har kunnat tidigare. Och det är precis det som de tar fasta på. Det är ingenting som jag behöver precis berätta för er, för det är som att slå in öppna dörrar, men det är faktiskt så att det här är en jätteviktig sak. Och då säger de att vi måste, med att öppna upp så menar de att man måste verkligen ta in den digitala revolutionen i lärande och utbildning i alla sammanhang. Från utbildningsplan till kursplan till lärandemål till examination och till uppföljning och så vidare. Och så tillåta att lärande verkligen sker anywhere, anytime, to any device och with support of anyone. Och det betyder att vi måste gå från det här liksom mitt system, mitt universitet, mina läroböcker, min. De säger också att väldigt tydligt att, som jag lite grann var inne på tidigare, att med allt det här nya så passar de ju ganska dåligt i de systemen som vi redan har och har haft i hundratals år. Då måste vi också göra någonting om våra organisationer. Och vi måste också ta vara på de möjligheterna som MOOC erbjuder. MOOC är då Massive Open Online Courses. Och vi måste också stimulera innovation och se till att både lärare och studenter utvecklar digital förmåga och kompetenser. Men det är inte bara det här med OER och MOOC och sådana saker, utan vi måste också tänka på hur vi kan validera kunskap som man kanske har fått på annan plats, andra universitet. Men också kanske att det här med informellt lärande, hur kan vi validera det? Och sen att vi måste jobba med det här med Open Education Resources. Bara för att ta en lite snabb tillbakablick så är det ju inte så att det här liksom är någonting som har hänt liksom nu. Att det liksom allting har förändrats, utan vi har ju ändå haft en ganska långsam, eller ja, den 80-talet startade vi jobba med multimediaresurser. Sen kom webben på 90-talet. Och ni ser den tidslinjen som finns här då. Och 2008 var ju redan 2002 var det ett ganska stort genombrott. 2001 står det här, när MIT släppte sina resurser, sitt utbildningsmaterial, fritt och gratis på nätet till alla. Open Education Resources. Det är snart 15 år sedan. Och fortfarande är det ganska nytt för många inom utbildningssektorn. 2008 var ett annat genombrott och då kom MOOC. Och vi är många som vet att 2012 brukar kallas för
att då kom den stora MOOC-hypen och liksom alla skulle prata om MOOC. Vi vet också att 2013 och 2014 så har det, liksom det mer blivit en mognadsgrad. Man bör se lite grann vad det här kan innebära och vad det står för och konsekvenserna av det. 2010 kom något som heter Learning Analytics. Som också ger helt andra möjligheter inom utbildningssektorn. Jag kommer att komma tillbaka till det. Men då har ändå skett en utveckling på de här 30 åren. Samtidigt som det också är så att en del av oss är kanske liksom här på 80-talet. Och vi jobbar lite grann med liksom olika digitala tekniker och sådär. Och andra är liksom väldigt far ahead. Så det finns en otroligt stor diskrepans och variation. Och det gör att det blir, vi ibland faktiskt talar förbi varandra. Den tidslinjen tog slut där någonstans på 2010, därför då så började hela nätet och alla sociala medier komma. Och det här är bara en av de bilder som cirkulerar ute på nätet. Men med sociala medier då så kan vi ju både publicera, vi kan kommunicera, vi kan organisera våra liv genom att strukturera vårt informationsflöde och sådana saker. Och vi kan dela material på olika sätt och det finns, som ni vet, olika verktyg för det. Och som sagt, detta är bara en av de bilder som cirkulerar. Learning Analytics nämnde jag. När man nu har genom MOOC, inte minst, när man har tusentals människor som går en kurs, så kan man spåra lärmönster på ett helt annat sätt än vad vi har kunnat tidigare. Och det ger konsekvenser både för den enskildes lärande, men också för hur kurser kan läggas upp, men också för institutioner kan till exempel marknadsföra sig vid rekrytering av studenter. Vad är det studenter letar efter och söker efter och så? Jag följer inte chatten jättemycket, men vi får försöka ibland ha lite koll på det i alla fall. Är det någon fråga som ligger i luften? Jag tänker att vi kan, det är inte så mycket än så länge, men jag plockar upp det så tar vi det sen. Bra. Och det betyder ju också att ju mer vi rör oss i nätet och i molntjänster och sociala medier och så måste vi faktiskt också ha en digital literacy. Och det var en av de punkterna som kommissionen tog fasta på. Man måste faktiskt veta många saker. Man måste veta hur man ska kreera och dela material. Man måste engagera sig i olika frågor för socialt nätverkande. Men man måste också kritiskt granska och kritiskt tänka vad det här ger för konsekvenser. För det finns en hel massa saker som man faktiskt måste lära sig, både juridiska och etiska aspekter och sådana saker. Vi har ju ganska länge inom flera områden haft den här öppna rörelsen överhuvudtaget. Det har varit i samhället som jag var inne på, e-governance, e-society. Mycket av samhällsinformationen idag finns på nätet och finns bara på nätet. Det är väldigt svårt för de människor som inte har tillgång till nätet att till exempel göra olika anmälningar, ta reda på information och sådär. Det läser vi ganska ofta om i tidningar, till exempel alla människor som inte har den här varken tillgången eller förmågan. Och det blir ju ett digitalt gap helt enkelt. Open access har vi haft länge med tidskrifter inom forskning och sådär. Öppna utbildningsresurser som sagt kom 2001. Vi har något som heter Creative Commons som är licensieringsverktyg. Jag kommer att komma tillbaka till det. Och öppen utbildning betyder så många saker. Det betyder både att vi kan kreera, det betyder att vi måste arkivera, förvara, att vi kan dela och att vi kan använda. Och då måste naturligtvis också utbildningsorganisationerna bry sig om alla de här fyra områdena. Det kanske krävs då andra system för arkivering, för lagring av material, för hur man söker information tillgängligt via nätet. Och också juridiska aspekter, till exempel med förvaring eller vet du, hur länge det ska lagras och sådana saker. Så det är inte liksom de enskilda lärarnas huvud, utan det är hela organisationen som faktiskt måste bry sig om den här öppenheten. Creative Commons sa jag som hastigast i föregående bild. Jag brukar prata om den här bilden 50 Shades of Openness. Ni vet, copyright har vi ju levt med ganska länge. Att är någonting copyright så har den här C-symbolen. Och många av oss
har säkert och gör säkert använder material som man ser är CC, som man ser är med C. Men man kanske inte alltid frågar upphovsmannen, man kanske inte alltid relaterar att det faktiskt är copyright material. Lawrence Lessig var den som kom på det här med Creative Commons, och det är fyra olika symboler som kan kombineras på sex olika sätt. Det fina med Creative Commons är att, jag tror säkert många av er känner till det, men det är att där bestämmer jag själv som upphovsman vad andra får göra med det materialet som jag producerar. Det fina är också att man måste alltid ange källa. Man måste alltid säga att det är Ebba och Kjell Nilsson som är upphovsman till detta. Men sen får ni gärna förändra det, ni får använda det och ni kan till och med få sälja det om jag har angett en sån licens. Och varför börjar jag då med Creative Commons? Jo, därför att Creative Commons ligger till grund för det som vi brukar prata om, öppna lärresurser, Open Education Resources. Därför att de är just öppna för att de är försedda med någon av de här licenserna. Och här ser ni de här sex varianterna. Den första är attribution. Det betyder att man måste alltid ange att det då är Ebba och Kjell Nilsson som har gjort det här materialet. Men ni får då använda precis som ni vill. Och sen så finns det olika steg. Den sista är att där får ni i stort sett inte göra någonting alls. Mer än att ni får lov att använda det och fortfarande tala om att det är jag som har gjort det. Men det fina är som sagt att det är jag som bestämmer. Ni behöver inte liksom skriva till mig och fråga eller ringa till mig och fråga eller på något sätt vara tveksamma om ni får eller ni inte får. För det står på det materialet som är producerat via de här symbolerna eller i text. Men lärresurser är ju sånt som då kan finnas fritt och obegränsat. Och det fina med det är ju att man behöver ju inte använda tid och uppfinna hjulet hela tiden själv. Till exempel om man ska ha något undervisningsmaterial så kan man ju kolla, finns någonting redan? Jag vet ju att du, Sten, hos dig, ni jobbar ju med OER och försöker få lärarna att jobba mycket mer med det. Och vi har ju också haft några seminarier kring de här frågorna hos er. Men det krävs ju också att det är inte här igen att det är varje enskild lärare som ska behöva bry sig egentligen i de här frågorna. Utan det kan gärna finnas antingen institutionella policy eller nationella policy. Och det har också visat sig att i de fall det finns till exempel på nationell nivå att man har bestämt att det ska vara så här. Och att man liksom också stimulerar och uppmuntrar det. Där lyckas man faktiskt få en större spridning. England är ett sådant land till exempel där man har väldigt kraftfulla nationella organisationer som driver de här frågorna. Men det sägs också att genom att använda OER så kan man få mycket kraftfullare processer när det gäller just lärande. Att studenter kanske kan hitta material från olika delar av världen och sen så kan man jobba till exempel med de sakerna och sen så via det flippade klassrummet så kan man då diskutera saker och ting från olika perspektiv genom att man har tagit till sig olika resurser till exempel. Och det gör också att kvaliteten för utbildning och lärande kan höjas. OER är ju inte bara de här resurserna som jag sa, utan det är också faktiskt man måste känna till ganska mycket om de juridiska aspekterna och som affärsmodeller runt omkring det. Till exempel är det många forskare som säger att när de släpper sina resurser fria så får de kanske inte mycket mer pengar för än om de hade skrivit en bok, men de får däremot inbjudan till konferenser, de får komma med i forskningssammanhang, de får olika kredit på annat sätt. Jag vet många lärare tycker det är bra att skriva en bok för då kan man ha lite extra inkomster. Och så kan man gärna ha sin bok i kursen för då måste studenterna köpa den. Sen är det också teknologin som man då kan nyttja på olika sätt för att göra då attraktiva resurser. Antingen helt professionella eller mer att man kanske enkla filminspelningar och så. Det finns ju en stor bredd på det. Och sen den akademiska sidan såklart. Man kan ju då jobba på ett helt annat sätt tillsammans med forskare runt om i världen och kanske till och med bearbeta resurser, ta fram nya resurser,
bearbeta varandra som sagt och så. Och sen som sagt att ha en policy på sin institution eller på sin avdelning. För då blir det mycket lättare för den enskilda läraren att jobba med de här frågorna. Jag skriver ständigt att ni har gjort en workshop på, för era lärare och det är många som har börjat med det och det är ju fantastiskt. Jag ska bara kort nämna att OER kom ju där 2001 och ungefär 10 år senare var det fortfarande ganska okänt runt om i världen. Sverige var ett av de länderna där det var väldigt okänt, men 2012 så fastslog UNESCO Parisdeklarationen och i 10 punkter så rekommenderade man medlemsländerna att inom en snar framtid, det vill säga en 3-årsperiod, och där är vi väl nu 2015, arbeta med de här 10 punkterna. Medvetandegöra och använda, skapa miljöer så att det var möjligt, skapa strategier och policy, arbeta med de här öppna licenserna med Creative Commons, skapa strategiska allianser, jobba mycket med forskning, jobba mycket med hur man ska hitta, återanvända och dela resurser. Och det är väl en av de sakerna som fortfarande är bland det svåraste, just att hitta resurser. Inte minst för att många resurser är väldigt dåligt taggade. Det här är relativt okänt i Sverige, skulle jag kunna säga. Många resurser finns till exempel på de här plattformarna. Jag tror det är många av er som känner till Khan Academy till exempel. Många både elever och studenter går dit när man inte fattar vad fysikläraren säger för någonting på föreläsningen. Eller man går till MIT, man går till Open Courseware Consortium för att skaffa sig material. Wiki är en annan sån resurs. Wiki Education framförallt. Det här är en annan sökkälla som heter Creative Commons Search. Här kan man hitta det mesta. Om man är intresserad till exempel av bilder så kan man gärna gå till något som heter Flickr till exempel. Är man intresserad av musik så kan man gå till Jamendo. Ja, det finns lite olika. Man kan också helt enkelt bara söka på Google. Men det finns en hel del sådana här repository som det kallas för då. Där man kan hitta material. YouTube har vi ju en... finns det ganska mycket. Här tog jag en slide med lite mer resurser där man kan studera lite mer om vad Open Education Resources är för någonting och hur man kan, om man redan gör det, hur man kan komma igång. Jag skulle gärna kunna rekommendera den här OER Research Hub. Det är en ganska ny sajt och de har kommit alldeles nyligen med en rapport om hur den här sajten används och vad den kan bidra till. Där kan man själv lägga in sitt material. Man kan också till exempel om man är intresserad av något material så kan man söka där om det finns. Man kan hitta forskningskollegor. Ja, man kan faktiskt hitta det mesta. Och som sagt, de har precis släppt en rapport under de år som de har verkat. Det här är ett ganska spännande initiativ när vi pratar om OER, därför det är något som heter OER University. Där är det nu ett 30-tal universitet runt om i världen som har gått samman i ett konsortium. Och där arbetar man bara med OER, inte bara liksom material, men hela kurser som är byggda på OER. Hela kursen är OER. Och det innebär att studenter runt om i världen kan till exempel läsa kurser från de här 30 olika universiteten. Man får just tillgodoräkna sig. Man får credit för de kurserna man gör. Det var en punkt som kommissionen tog upp, det här med validation och recognition. Man kan sedan gå till ett av de här 30 universiteten och säga, nu har jag i min portfolio läst de här kurserna. Nu vill jag ta ut min kandidatexamen. Och det säger Athabascas University i Kanada som är med på det här och alla de andra. Att ja, de kurserna som du har läst finns ju i vårt konsortium. Så att det är självklart tillgodoräknande. Inte tillgodoräknande, men det är självklart räknas in i min examen. Och så får man sin examensbevis från Athabasca University.
Jag tycker det är en strålande idé. OER University. Håll koll på det. Så John Daniel, som jag var tidigare CEO för Commonwealth of Learning, han säger att OER har potential att lösa de flesta utbildningsproblem i världen och dessutom bidra till en hållbar tillväxt. Det är ganska stora ord, men det är ju där igen att här är loggan för OER University. Det är ju det här igen att kan vi hjälpas åt så kan vi nyttja våra resurser bättre. Samt att studenter, individer idag kan få den bästa utbildningen från de bästa universiteten genom samarbete. Och då kommer vi in på något som heter MOOC, Massive Open Online Courses. Då hade vi en liten poll om det, Beng, tror jag va? Ska vi se många som känner till MOOCs från början? Det kan vi göra. Ska vi göra? Då går vi tillbaka hit. Dit går vi. Och så öppnar vi den så där. Så ber vi er lite snabbt svara på den där lilla enkäten. Ska vi se. Vi kan... man ska inte trycka på sänd eller någonting. Man bara prickar i den lilla ruta som man tycker passar. Ni får gärna fortsätta svara om det är någon som inte har gjort det. Jag lägger ut det nu. 36%, det vill säga 8 personer, hade inte hört talas om MOOC förut. 40%, 9 stycken, hade känner till begreppet men har inte prövat. Och 5 stycken har minsann själva prövat på MOOCar. Ja, bra. Då vet jag lite grann. MOOCs kom ju där 2008 ungefär. Och det betyder Massive Open Online Courses. De flesta MOOCs, de MOOCs som började, de byggde på konnektivism. Och det var George Simons och Stephen Downs som startade de här kurserna. Det byggde på att kursdeltagarna själva under kursens gång bestämde kursmaterial, de bestämde examinationsformer, de bestämde hur man skulle samarbeta och så vidare och så vidare. Genom just sociala medier och genom RSS-flöden och att man delade resurser med varandra och så. Och det är det som du har fått benämningen CMOOCs, därför det bygger på konnektivism. De första kurserna som gick också, man hade typ 160 deltagare från 190 olika länder. Och samtidigt gick kursen på campus. Det var den kursen som Sebastian Thun hade om artificiell intelligens. Man hade kanske 20-tal campusstudenter. Man hade som sagt 160 000 på nätet från 190 länder. Det var också en av de tidigare. De flesta MOOCs skulle jag nog kunna säga idag är det som vi kallar för ex-MOOCs. Det är ofta det universiteten som producerar, man bestämmer kursinnehåll och sen så finns det självklart interaktion och sånt i kursen. Men först om vi ska se vad de här bokstäverna står för. M står för massive och det betyder att det är många som går kursen. Det kan vara 1000, 100, 10 000, 100 000. Det är alltså många. Det första O står för att det är öppet. Det betyder att det är öppet, open, fritt för alla, inga förkunskap. Inga förkunskaper överhuvudtaget och att materialet är öppet. Det bygger på OER. Det är den ursprungliga definitionen, så är det inte alltid idag. Men det är en annan sak. Det första ordet betyder också att det finns inga avgifter. Och att det som sagt är tillgängligt för alla. Det enda man behöver är internet och någon sorts device. Det andra ordet betyder att det är online. Och det kan vara både synkront och asynkront naturligtvis. Och C1 betyder att det just är en kurs. Det har en början och det har ett slut. Men däremellan så kan det vara ganska fritt hur man tar sig igenom kursen. Och det är också så att det har mer och mer blivit så att man
har olika lager som jag brukar kalla det för. Kanske att första kursen är helt fritt och gratis, men sen om man vill ha ett intyg för det eller ett certifikat så får man kanske betala. Vill man ha någon rådgivning får man kanske betala för det. Så det har blivit mer och mer skiktat skulle jag nu kunna säga. Från att ha varit här liksom helt öppna, helt fria, helt gratis. Och det har också börjat komma en massa andra bokstavskombinationer som BOKSO, SOKSO, NOKSO och allt vad det heter för något. NOKSO är nationella öppna kurser. Och det tror jag skulle vara en stor framgång för Sverige om vi hade kunnat till exempel jobba med det. Alla måste ju inte ha introduktionskurser i vetenskapsmetodik till exempel på sin universitet. Som exempel. Det här har blivit stort nu. Jag ska ha en annan presentation ganska snart så jag hade anledning att ta reda på lite fakta och så om MOOCs senast igår kväll. Och 5 miljoner världen över studerar MOOCs idag. En fjärdedel av människor i Amerika känner fortfarande till vad MOOCs är för någonting. Där startade Amerika och Kanada. Men det har spridit sig väldigt mycket till Europa och i Europa har vi ungefär ett utbud på 600 kurser idag. Både på engelska, spanska, franska och andra språk också. De flesta som går MOOCs idag har en universitetsexamen. När det startade så tänkte man att det var, MOOCs var väldigt bra för till exempel människor som inte hade råd eller tillgång till högre utbildning ute i buffen någonstans. Så är det inte idag. De flesta, 50% av de som går MOOCs idag har en universitetsutbildning med lägst kandidatexamen. De flesta är också då därmed lite äldre, eller lite äldre som man har i alla fall en examen bakom sig. De flesta som läser MOOCs idag arbetar eller studerar på annat sätt. Så man gör det ofta vid sidan om någonting. Jag har roat med själv och går ganska många MOOCs-kurser. Jag tror jag har gjort ett 30-tal vid det här laget. För att se lite grann om design och upplägg och så. De flesta MOOCs är det så att det är universiteten som då erbjuder. Och man slår sig ofta samman med något utbildningsbolag som till exempel Coursera eller edX eller Udacity eller Peer-to-Peer University eller FutureLearn. Från England. Det finns en rad sådana. Så att det finns en kursplattform kan man då säga som man då samarbetar med. Och som sköter med det här liksom administrativa så. Sen så ger universitetet innehållet. Du nämnde Bengt att i Sverige är det då, har vi då startat relativt sent kan jag tycka. Man skulle kunna tycka att de nordiska länderna kanske var först med det här eftersom vi alltid har haft. Vi började med Hermod som sagt på 1800-talet och alltid sett liksom att fri utbildning och gratis utbildning och bildning och så är viktigt. Men vi är ganska sent på banan. Den första som startade var Mittuniversitetet förra året. Och sen kom Karolinska. Karolinska har kanske fått lite mer genomslagskraft än vad Mittuniversitetet fick. Mittuniversitetet gjorde tillsammans med KK-stiftelsen. Karolinska arbetar tillsammans med edX och de har två kurser som de hade i höstas och nu kör de igång två kurser här igen. Lunds universitet, vi startade här i början på januari med tre kurser. Två kurser är igång och den tredje startar snart. Chalmers är på gång, Uppsala är på gång och ja, en del andra universitet så att vi är på gång. Jag kan nämna i detta sammanhanget att i sommar ska det vara en skandinavisk MOOC-konferens i juni på Karolinska i Stockholm. Så ni som är mer intresserade kan ju kolla på det. Det är ofta så att man får som sagt inga betyg eller credits och så för de här kurserna. Men däremot får man ett intyg. Och om man vill så kan man då skaffa sig ett certifikat som man då så fall får betala för. Och vad som är då är att, vad som är nytt kan man då säga det är att det kanske är mer och mer arbetsgivarna som bedömer om det som man har med sig i bagaget är good enough för det jobbet man ska ha eller inte. Och då finns det något som heter open badges. Att man samlar på sig sin portfolio, sina badges som man får för de kurserna som man tar, till exempel genom MOOCs. Eller annorstädes, det kan också vara genom informellt lärande och så.
Och sen går man till sin arbetsgivare och så säger man, nu har först man går till, när vi pratar om OER University, man samlar på sin portfolio och sen så går man till sin arbetsgivare. När man då söker jobb, att nu har jag detta och detta. Är det någonting som liksom ett företag tycker är good enough? Och så får man helt enkelt pröva. Och som jag var inne på tidigare så är det mer och mer så. Det var, det kom en studie här förleden att arbetsgivare idag frågar mer om soft skills snarare än formell kompetens. Och det är också det med unbundling. Ja, då är det ju så att barnen idag växer ju upp med allt det här. Och de är snart på våra universitet. Och barn idag, ungdomar idag, vet exakt vad de vill för någonting. Ofta. Och de har också hela världen att söka efter det de är intresserade av. Det gör ju att det blir en otroligt stor press på utbildningsanordnare, om man säger så. Och det gör också att man måste kanske just organisera om hur man har med sina de kurser man erbjuder och så. Vi är ganska vana vid att vi har erbjudande styrt förhållande istället för att vi har efterfrågande styrt. Det universitetet som säger nu har vi de här kurserna, varsågod liksom, och sök och så. Men det kanske inte alls det som de här unga människorna frågar efter. Lärandelandskapen ser annorlunda ut, kommer att se annorlunda ut. Vi har hela världen som sagt, allting finns möjligt på olika devices. Var och en hittar de stenarna och går på som passar ens egna vägar. Och vi har öppna landskap eller öppna utbildningsvägar idag. Jane Hart, som är en ganska betydelsefull person i åsiktsformuleringar. Hon säger så här, så sent som förra året, att varför vi måste bry oss det är för att vi mer och mer konsumerar och saker och ting på nätet och på internet. Och också att arbetslivet mer och mer frågar om just de här soft skills som jag var inne på. Och att informellt lärande tar större och större plats i människors utbildningsvardag idag. Hon säger också att sociala nätverk är det som vi måste träna oss och jobba med, för det är så världen funkar idag. Och genom att först pratade vi mycket om att man var det som man ägde, men idag så är det så att man är det som man delar. Och genom att dela så skapar man sina nätverk, man skapar sin kompetens, man skapar sin profession. Hon säger också att vi är alla tillsammans webben, därför vi kan bidra till den på olika sätt. Och det är ganska intressant när man pratar liksom utbildning. Hur jobbar vi med detta med våra studenter? Hon säger också att det här med att bara en liten del av lärandet idag sker genom typ kurser, den organiserade delen av lärande, medan en större och större del av lärandet tar plats genom det här med personligt lärande, individualisering. Och jag var inne på den här bilden alldeles från början, what's in it for me? Det tar större och större plats. Det är inte Elvira, så att det är någon som står... Inte Elvira, Ebba menar jag förstås. Ja. Vi skulle behöva runda av, så hinner med lite frågor. Ja. Är det lagom eller vill du få... Ja, då ska jag kanske bara se här, ska vi se. Jag tror jag vill hoppa då till först den här bilden. Det kom en alldeles ny rapport här nu i början på 2015 som heter New Media Consortium Scandinavia. Det finns motsvarande för världen, men det kommer från Skandinavien. Och den tar upp utmaningar, trender. Dels vad som är ganska liksom möjliggjort, det som är lite svårare och det som är liksom ganska extraordinärt. Men också trender för de närmaste 5 åren. Så om ni vill titta mer på det så ligger den ute.
Då kan jag hoppa till det här med unbundling, därför att jag har nämnt det ett par gånger. Och det är det så att många säger att det blir mer och mer så att man har liksom inte allting in-house längre, utan saker och ting luckras upp. Det blir olika nystan som man liksom får dra i. Och det här IPTS, Europeiska forskningsinstitut som jag pratade om inledningsvis, säger till mig så här att idag är vi ganska vana, vi har allting på vår universitet från det att man går in som student i, och skriver in sig till man går sin utbildning i forskning och så vidare. Allting finns in-house. Men de säger till och med så här att typ 2030 så kanske studierådgivning är på ett ställe, certifiering på ett annat ställe, examinationer på ett ytterligare ställe. Och hur får man ihop detta i ett mer formaliserat utbildningssystem samtidigt som då individen ska kunna välja fritt, därför att det är nog någonting som man säger väldigt starkt i de senare rapporterna som kommer världen över, att individualisering på alla nivåer, det är inte bara individualisering för individen, men också att organisationer måste tillåta individualisering. Utvärderingssystem måste tillåta individualisering. Så igen, what's in it for me? Det är väl den stora frågan som jag skulle kunna då tycka att vi kan diskutera. Jättebra. Tack Ebba. Det här är ett område som är omfattande och det händer mycket och vi är alla nybörjare här, så att vi har inte hört någonting av det innan. Så att det är jättespännande. Och vi inser att det finns mer som vi skulle behöva höra. Men det får bli en annan gång. En fråga som jag funderar på, det är det här när vi pratar om OER. Alltså Open Education Resources. Jag tänker mig att det är någonting vi alla är delaktiga att producera. Att utbildningsmonopolet som kanske då, som då i stort sett universiteten har haft, bryts upp. Även om man, de är en garant för kvalitet och sådana saker, så kan mycket väl andra organisationer vara med och producera material som sen kan användas. Till exempel våra SSMV-föreläsningar eller min myndighet där jag jobbar, som ju jobbar lite med att sprida kunskap. Att vi gör föreläsningar som sen skulle kunna plockas upp och så vidare. Hur ska vi göra för att de ska finnas, kännas tillgängliga och kunna plockas upp när det finns behov? Och är det någonting vi ska uppmuntra, att man ser sig själv, alla ser sig själva som, eller alla organisationer blir utbildningsmaterialsproducenter, OER-producenter? Vad tycker du? Jag tycker tre saker till att börja med. Dels tycker jag att man ska sluta i princip att producera OER. Mm-hmm. Därför det som behövs finns oftast redan. Det man ska göra i första hand är ju klart att titta, finns det redan? Kan jag använda det som finns? Kan jag återanvända det? Kan jag uppdatera? Kan jag kontextualisera det? Det vill säga, kan jag använda det i mitt sammanhang, i min kultur, i mitt språk? Det är den första frågan. Det kanske är så att man inte kan. Till exempel vet jag just från det universitetet där Sten kommer ifrån, för jag har jobbat tillsammans med dem på sjuksköterskeutbildningen, och de ville börja göra OER om olika grundläggande saker för sjuksköterskor. Och då tittade de just vad som fanns för någonting, till exempel det här med bäddning, vet, och hygien och sådana saker. Men då fanns det inte direkt, därför att det som fanns stämde inte med den svenska lagstiftningen som vi har när det gäller hygienfrågor på sjukhus. Och det är klart, då får man göra i sitt eget, så det har de då gjort. Och de ligger ute på YouTube. Men så det är liksom det första. Sen det andra är att man måste ju märka det. Alltså man måste tagga det på ett sätt så att det går att hitta. Och det görs väldigt dåligt. Och där måste vi bli bättre. Och där tror jag vi måste ha hjälp av. Alltså det är också så med produktion av OER. Det är inte bara liksom en lärare, utan det är kanske ett helt team som måste jobba med det. Bibliotekarier, multimediapersoner och akademiker och så. Sen det tredje som jag skulle vilja nämna, det är att vi måste jobba mycket mer tillsammans med studenterna i de här frågorna.
Man pratar mycket om att studenter idag är inte de är inte konsumenter utan och de är inte utan de är medproducenter, de är kollaboratörer. Och där är det också så att många studenter har ju precis de här liksom både intresse och kompetens att göra sådana här grejer. Till exempel produktioner. Men man har kanske då inte den akademiska kunskapen tillräckligt och då kan man jobba tillsammans. Så det är väl någonting. Jag tänker det här med film. Ja, förlåt. Nej, men det här med filmade föreläsningar och så, det är liksom inte det som är grejen, utan det jag menar, gör material. Sen tycker jag också, kanske en fjärde sak också, som man gör med OER University, att det inte bara liksom de här typ alltså filmade föreläsningar eller så i sig, utan man måste också kanske ha mer hela kurser och liksom längre avsnitt också. Och också som man gör med MOOC, att man till exempel om man har en inspelad föreläsning så har man små quizar och sånt under tidens gång så att man kan kolla liksom att man fattar och så. Men jag tänker lite så att alltså det är två olika delar. Med OER så kan du ju plocka, OER kan ju nästan vara vad som helst. Om det är så att du som utbildningsproducent finner att det här passar som en pusselbit i den utbildning som du producerar. Och då skulle ju föreläsningen med ja, någon expert någonstans kunna vara intressant, även om det inte var tänkt som absolut just OER. Och det är det jag menar, att som myndighet så kanske inte vi producerar OER i betydelsen av att vi tänkt att nu ska vi göra en allmän lärresurs. Men vi filmar en föreläsning därför att vi har den möjligheten. Mm. Ja, och det betyder att den finns kvar efteråt. Ja, det tycker jag absolut att man ska göra i så stor utsträckning som möjligt. Att man tar liksom vara på sådana chanser och att man sprider det. Alltså det här med delningskulturen är otroligt viktigt. Och att, och egentligen blir det då samma sak som när vi har talat om Creative Commons eller ja, sharing is caring lite mer generellt. Att det vi producerar, men jag tror också för kan få nytta senare. Ja, kör. Men jag tror också för enskilda lärare att man ska liksom inte behöva tänka på det här så mycket. Liksom, och hur ska jag liksom licensiera det och hur ska jag göra? Det blir så stort steg. Jag vet till exempel mina kollegor på Oxford University som jobbar ganska mycket med de här frågorna. Så fort någonting ska liksom produceras eller göras så har man alltid en diskussion hur man ska licensiera det. Och även om kanske en del forskare och akademiker tycker först att nej, jag kanske ändå ska ha copyright för jag kan ju tjäna lite pengar på det. Men sen om man liksom för en diskussion så slutar nästan alltid med, säger de i alla fall, att det blir Creative Commons. Och sen blir de jättenöjda och glada för det, för då får de liksom bara några timmar efter det är utlagt så får de kontakter på olika sätt och så. Så att man liksom har den kulturen på sin institution eller på sin arbetsplats, sin myndighet. Precis. Och där tror jag, där kanske det finns, jag vet inte, jag tänker mig att universiteten kanske är mer i de tankarna. Myndigheter gör det ju mindre utsträckning, upplever jag. Att vi har haft diskussionen, lyft frågan om Creative Commons, men det är inte så att vi har någon form av strategiskt tänk runt att vi ska dela resurser. Nej, även nej. Om mycket av det vi gör är ju gratis och tillgängligt, men det står inte, det är inte CC-märkt liksom. Så. Och vi jobbar ändå rätt mycket med, alltså svenska myndigheter jobbar ganska mycket med utbildning i form av utbildningsbistånd via Sida då, att vi sprider svensk förvaltningskunskap runt världen. Så. Och där blir det ju en del material som man förmodligen skulle kunna återanvända och göra tillgängligt för fler. Säkert. Och jag ser Chris Janglöf pratar här om att vi måste jobba mer tillsammans med yrkesverksamma som både behöver lära vidare men samtidigt ha erfarenhet att bidra med. Vi behöver större sig mikrokurser. Och det där håller jag också med om. Chris jobbar på Visma, eller? Bokförings som säljer bokförings ja Visma, bra bokföringsprogram och sådana saker och som då delvis lite på fritiden småföretagare så är man ju jätteglad när man hittar någonting där man kan inte läsa en universitetskurs i bokföring men förstå vad man sysslar med när man är inne i de där programmen och jobbar så det finns, det behövs ju på något sätt lärande på så många olika nivåer. Allt ifrån den akademiska liksom, kandidatexamen till den lilla kursen för att jag ska klara mitt jobb eller min uppgift. Så.
Och jag håller helt med om det, att det är ju så att alltså, vi behöver jobba mycket, mycket mer över gränserna, både inom våra olika företag, universitet och så, men också tillsammans med andra, därför man... Och det har man ju möjlighet idag med alla de olika sociala nätverken som finns och de olika verktygen som är just samarbetsverktyg. Så kan man ju i princip liksom samarbeta med vem som helst, var som helst, när som helst. Precis, ja men absolut. Åse kommer med en spännande fråga. Med ja. Som vi börjar närma oss, eller vi har ju redan passerat 30 nu då. Jag tycker vi ska ta den, för jag tycker den är bra. Det är en viktig fråga. Förutom en brist i att tagga resurser så att det blir sökbara, finns det någon tanke om att systematiskt kunna kvalitetstagga resurser för att underlätta framtida deltagare, den som söker bra kursmaterial? Har du någon tanke runt det? Alltså, hur kan vi kvalitetssäkra? Ja. Eller hur ska det gå till? Liksom? För när jag söker kurser så vet jag ju ingenting om det där. Alltså, jag är ju ganska lost. Eller så är det precis tvärtom. Ja. Därför att kursmaterial som har till exempel många nedladdningar och sådär, visst, det kan vara säkert vara så att det är inte bara för att det är en kvantitet, inte det jag säger överhuvudtaget, men det blir mer och mer så det här med peer review. Mm-hmm. Till exempel att nu litar jag på dig, Bengt, för att du har den och den kompetensen och vi har träffat sig och så, och jag vet att du jobbar med det och det. Tycker du att någonting är bra? Och du liksom har krediterat det i någon resurs till exempel, då tycker jag att det är bra. Då tar jag kanske den istället för att ta XYZ som har tyckt någonting som jag inte har. Alltså det är igen det här med professionella nätverk. Ja. Så på något sätt så ger det lite grann sig själv, och det kommer mer och mer sådana system, just det här med peer review. Ungefär som ni vet, man har det här med booking.com och med hotell och TripAdvisor och allt vad det heter för någonting. Man rankar någonting att det har nummer 9, och så kanske det finns en liten kommentar om det. Att jag använde den här lärresursen si och så, och det var Bengt som gjorde det. Och så vet jag, ja men Bengt använde det, då kan jag nog också passa. Det passar säkert i min kurs också. Så. Finns det ett sånt system? Finns TripAdvisor för OER? Ja, det börjar utveckla sig. Det finns också något som heter TIPS, som är en förkortning på de här fyra bokstäverna, som är en kvalitetsmodell för OER. TIPS heter det. Finns det någon plats, eller har någon adress till eller något sånt där? Jag skriver bara TIPS så. Ja, TIPS. Och det är förkortning för att... men det är ju igen det här att det är inte bara resursen som sån, utan det är också liksom, hela liksom infrastrukturen runt omkring den. Hur den är taggad, hur den är lagrad, hur den är liksom tänkt att användas. Så det har, man måste också ha lite grann systemtänk på det där. Eller alltså holistiskt tänk. Absolut. Nu är klockan massvis. Vi har förbrukat hela vår tid plus lite moms på det. Jättestort tack, Ebba, för att du berättade om utvecklingen inom e-lärande och allt spännande som händer där. Det känns som vi har anledning att komma tillbaka till den här frågan igen, tror jag. Jag har samlat lite länkar, sånt som Ebba pratat om, sånt som jag kände till innan, på sista sidan. Ni kan titta på det. Och förstås kommer ni få inspelningen sen efteråt. Ebbas PowerPoint i form av en PDF ligger också nedladdningsbar på sista sidan. Jag har den också på SlideShare. Ja, precis, just det. Och det kan vi egentligen, ja precis. Och då söker man på dig, ditt namn på SlideShare. Så, ja, precis, så hittar man det. Bra, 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 bra. Det kan vi lägga in i utskicket sen efteråt. Mm. Stort tack alla. Lycka till med era förvärv. Caring is sharing, caring. Så är det. Så är det. Vi ses nästa gång då. Tack, ja. Och hej. Hej, hej.